Det är nästan som jag spelar hockey. Nu mår jag bra ändå. Alltså det gör lite ont i svider ju för jag är ju sitt i ansiktet. Men jag tror folk, vissa kanske mår sämre. Eller, ja, så jag tror inte jag är i värsta fallet ändå. Vi är på väg in till en klubb som, ja, som var jättelång kö till. Och sen så var det liksom ingen strukturerad kö. Så det bara kom folk från alla håll och kanter nästan och tryckte. Och då kom det liksom folk från all liksom sidan av kön och tryckte in alla i en liksom glasvägg som ett typ som ett skyltfönster. Så bara smällde det och sen så minns jag bara, jag kände hur det typ började blöda eller så. Så jag skärde upp här näsan, läppen, kinden och lite armar och ben. Folk var ändå väldigt hjälpsamma men fick alltså ändå, man hörde ju väldigt många skrika och så för det var ju väldigt läskigt och folk blödde ju väldigt mycket.